Här befinner vi oss i ett habitat där flocken brukar samlas redan i gryningstimmen. Till en början sitter de bara helt stilla, till synes utan att anstränga sig, medan de smälter morgonens sörintåg. Men så plötsligt reser sig flockens ledare på bakbenen, sträcker på sig och blickar ut över kontorslandskapet. Inledningsvis tittar övriga bara på lite förstrött. Men sen vill de också variera sig och snart står de upp allihop, precis som de här maper de är. Och vem vet, i framtiden gör kanske evolutionen den varierade arbetsställningen till det nya normala.